Hammarbys del. 17-procentiga, 5 mål på 30 hörnor. Här kommer skottet tidigt och så får man inte undan bollen i Skirö, så ligger bollen på mållinjen och så sparkar man undan den. Och här får det ett läge för Karina Lipp. Aron som finns med till höger. Sandberg går insida, gör det här riktigt skickligt och så är det kvitterat till 1-1. Genom åren. Här ska vi se vad den här passningen är, ju vacker, och det är Aronsson som är igenom och avslutar. Podkorit över klara returen. Lampinen och så slår hon den rakt i gapet på Emma Drott och då är det 3-1. Aronsson, det gör Aronsson bra. Går ut i högerläge här och viker inåt och gör ju det så elegant. Och Skire går ifrån till 4-1. Lite rörigt nu, men bollen landar rätt för Hammarby och Lina Lempinen faller och ska väl ha straff där och får det. För reducering Hammarby och hon sätter dit den säkert för 4-2. Ja, bra spelat till Ilarionova. Ilarionova är fri. Ilarionova för ytterligare Hammarby reducering och det kommer också, det är 4-3. Skottet kommer i mål. Nilsson. Hammarby tog en tidig ledning i den här matchen. Här ska vi se vad som händer. Det är Oskarsson som har öppet mål. Och ja, vad ska Podkorytova ut och göra där egentligen? Bra spelat ut till vänster till Ilarionova och vilken träff hon får på. Sandberg, oj vad fint ifrån Sandberg som är fri och se vilka dragningar hon bjuder på. Bra spelat här, det är riktigt bra spelat till Volmersson. Ska det komma reducering här då? Ja, visst gör det. Bra passning här i djupet. Och så kan det bli läge för 9-5 här och då kommer det Madrott som verkligen sätter dit. Skottet från Oskarsson och den sitter